Vad är det här för något? Varför är det blankt? Varför har du ingen färg? Hallå allesammans. Jag har någonting att säga till er innan vi sätter igång med det här video. För det är nämligen så att jag hade påbörjat med detta i höstas 2024. Som jag har efter jag har skaffat det så har jag påbörjat skriva om detta. Och sen i vintras så hade jag filmat några stycken och så. Men mellan detta så hände det någonting som inte skulle hända. Och det var att min hårddisk hade då slutat fungera. Var jag nära på att förlora alla de här materialet. Men det är lugnt för jag har nu lyckats rädda dem. Men jag kunde inte rädda med det som jag har som arbetat som projekt. Så det har varit väldigt mycket arbetet att börja om och klippa på nytt igen. Och i samband med detta så hade som Nintendo släppt ut Nintendo Switch 2. Vilket gör att det känns väldigt lite gammalt att berätta om att det här ska kunna köra på den vanliga Switch. Och det är det jag skulle vilja prata. Nu måste jag vara tyst. Okej, det är dags för en ytterligare recension av 8BitDo Control. Och vi ska prata om det här. Nu har vi gått från att jag har recenserat 8BitDo SN30 Pro Plus till 8BitDo Pro 2. Och nu från att göra kontroller i klassisk stil till att göra en riktig spelkontroll. Och det ska jag nu prata om. Det här är 8BitDo Ultimate Controller. Detta kommer i 2 färger som är svart och vitt, men också i olika spelkontrollvarianter från Nintendo Switch och Xbox. Och jag tycker inte att den här kontrollen är speciellt. Konstigt nog att säga. Men så här är det ju. Med de här SN30 Pro-modeller så tycker jag att det är speciellt. Inte bara för att du kan ju spela både på Nintendo Switch och på andra enheter. Men den är ju designad som en Super Nintendo-kontroll så jag kan få en sån här nostalgisk känsla när jag spelar på de gamla spel och även få en klassisk känsla när jag spelar på de modernare spel. Men med den här kontrollen så tycker jag det är som en vanlig kontroll som alla andra, så det är ju inget speciellt. Och det är ju exakt samma layout som den officiella. Och om man tar en Xbox-version av den här kontrollen och så sätter man ju då även den officiella bredvid, så kan man ju inte märka någonting skillnad, för det är ju exakt likadana. Fast 8BitDo-modellen är billigare än den officiella. Men det vi ska prata om är den här modellen som de kallar det för Bluetooth-modell. För det förknippar detta till att det är det som du kan koppla till Nintendo Switch. Och här är en sak som jag märkte är priset som detta kontrollen kostar. För det är ju ingen överraskning att detta är lite dyrare än SN30-modeller. Men den är ju som nästan i närheten på den priset som den officiella kontrollen kostar. Så då kommer ju fråga, är det värt att skaffa den här kontrollen? Det ska vi reda ut. Om ni har sett recensionen som jag tog upp om SN30-modeller så är det samma sak, fast i modernare variant. Men om det här är första gången som ni ser detta så kan jag ta upp det igen. Den har ABXU layout som Nintendo, 2 analoga spak med en plus-navigering, 2 axelknappar, varav 2 är knappar och 2 är analogtryck. Plus och minus som start och select, och de här symboler som används som hem- och skärmdumpsknapp där de är placerade mellan dem. Det kan vara lite lätt hänt att man kan råka trycka på skärmdumpen än plusknappen om man vill pausa spelet. Men det kan man lösa det med konfigurering som du kan göra det i Ultimate Software-appen på dator och på mobiler.
Det har även 2 greppknappar som man kan konfigurera de existerande knappar om man vill användas för att inte lämna tummar. Och slutligen så har de också även viktig motion control för rörelse i spelet, speciellt i first person shooter-spel. Men den är också nedgraderad från de vanliga kontroller som NFC, så att du inte har möjlighet att scanna de här Amiibo-statyetter. Och så kör den på vanlig skakfunktion och inte HD-skak som Nintendo har. Men den är även också nedgraderad från SN30-modeller. Även om det här kallas för den ultimata kontrollen, så vad är det du får för funktioner av det priset? Det ska jag ta upp. Och vi börjar med batteriet. För i SN30-modellerna så har de en innovationsladdningsbara batterier där du kan alltså byta ut dem till vanliga AA-batterier. Vilket kan göra det bra om den laddningsbara försämras. Men här kan det inte göra det, för att den är ju förstås inbyggd, så du kan inte alltså ta ut det. Men istället med det så har de bytt ut det mot ett magnetisk kontakt där det ingår en docka för kontroller som du kan alltså placera den som en prydnad, och sen kan den även också ladda. Och det andra är att den här gången så kan du bara koppla den här kontrollen till Switch och PC-dator, och du kan inte skifta till olika enheter. Och jag försökte ju testa och koppla det här till min Mac-dator, men jag har ju nu räknat ut att den här kontrollen funkar inte på Mac. Så det är bara på PC-dator den bara funkar. Vilket betyder att du är fast på 2 sändare i kontrollen som du kan alltså switcha här bakom mellan Bluetooth och 2,4 Hz. Och med 2,4 Hz så körs den på en USB-sticka som är ju gömd inne i dockan. Och med det sticka så kan du även också koppla på andra enheter som Nintendo Switch, för det går även att göra det. Och jag har testat att göra det på TV och det funkar ju också. Men om den här stickan är kvar i dockan och dockan är ju kopplad till vilken enhet som helst, så är det som att dockan är självaste sändare, så att du behöver inte ta ut det. Men det är en riktigt bra bonus att man får ju den här som du kan alltså ta ut det och koppla till vilken enhet som helst, så länge att den här går att koppla med. Men frågan är, hur känns det att spela med detta kontroll? Låt mig säga så här, jag är ju faktiskt van med att spela med en Xbox-kontroll, så jag kan säga att det är detsamma. Men jag skulle nog säga att plus-navigeringen känns bättre än det andra. Det är lite synd, för att den är ju placerad nedanför, som gör att det inte är så ergonomiskt för min tumme om jag ska spela en 2D-plattformsspel. Vilket jag tycker är bättre i SN30-modeller. Men är det vad du får för priset till den här kontrollen, som är den alternativa kontrollen till Nintendo Switch, till skillnad av SN30 där du inte kan byta batteri i det, och att den är som nedgraderad med 2 sändare och att det kommer med en dockningsstation. Men det finns en sak som ingen kanske har tänkt på, och det är vad jag tror varför det kostar ju mer. Och det har att göra med kontrollstickan. Man kanske inte kommer känna av när man spelar med det, men vad som finns under är vad som är imponerad. Den används av en funktion kallad Hall Effect. Vad är det, du undrar? Vi tar en vanlig kontroll som exempel. Vad som finns under stickar är en band som drar analog vågrätt och lodrätt, och det känns av hur långt in man styr. Det som är ett problem med det är att efter man har styrt med stickan hela tiden kan det hända att det går lätt sönder och påverka att det blir lite löst. Därför fick den namnet kontrolldrift, vilket har hänt med en av mina Xbox-kontroll. Därför som Nintendos Switch Joy-Con-kontroll, för att den har ett liten sticka
som kan lätt gå sönder efter 2 års användande. Och det är inte bra att de gör det så där kort tid. Men med Hall-effekt på 8-bit-do-kontroller så används det av magnet, vilket är det ingen som drar och därför kan den inte gå sönder så lätt, vilket det håller sig i flera år. Men då kommer min slutliga frågan på detta. Är den rekommenderas som den alternativa kontroll till Nintendo Switch? Ja, vad ska jag säga? Alltså den har ju allt som du kan ju spela med, plus att du kan spela det via en PC-dator och att den har en bättre kontrollsticka. Men enligt hur mycket den här kostar så skulle jag nog säga så här att om man har lite extra i plånboken så tycker jag att man borde köra på den officiella Nintendo Switch Pro-kontroll för att få en riktig spelupplevelse och att den har funktioner som NFC för att scanna Amiibos och HD-skak. Eftersom den här kontrollen är förstås dyra att skaffa så finns det ju då en annan samma modell men i budgetvariant, 8-bit-do Ultimate C-controller. Och det kan komma i olika ljusmintfärger. Den har alla funktioner som jag har sagt, bortser, docka och greppknappar på baksidan som gör kontrollen billigare. Men för de som letar efter ett alternativ kontroll och vill ha den gamla känslan så är 8-bit-do Pro 2 någonting för er. För den har som Ultimate inte har som flera sändarkanaler och utbytbara laddningsbara batteri. Men den har också släppt ett ny modell av detta med Hall-effektsfunktioner om du är också redo att slänga in slantar på det. Och det var recensionen på den här 8-bit-do Ultimate Controller. Och så får vi se om jag kommer att skaffa något mer från samma märke eller något annat, för det finns ju många andra som kan vara intressanta. Men nu är det så att nu är video slut, för nu ska jag gå och käka för jag är hungrig. Eller inte. Glöm inte att lyssna på PS1 Podcast som släpps först på Patreon och sen vecka efter till podcastplattformar som Spotify.